att detta min, det ska ha ett bra pris. Jag vill att min dotter ska få gå på dagis. Jag vill att det ska vara fint och vara från bagis. Jag behöver inte stereotypa brudar på flashiga hak. Jag är blatt och jag vill ha brudar med kraftig bak. Som att ta och smaka fina viner osmakligt. Om man inte har för avsikt att bedöma med insikt.